God morgon från Paretodesken tisdagen den 7 februari. Ytterligare en rapport tung vecka även på Wall Street som inledde veckan på minus igår. S&P 500 stängde på minus 0,6%, Nasdaq minus 1%. Tech och telekom gick sämst igår och vi väntar in en hel del spännande rapporter också som sagt den här veckan. Igår fick vi rapport från FABG som föll 10% på rapporten. Analytiker Viktor Hökenhammar, varför togs den här rapporten emot så dåligt av marknaden? Ja, men precis som du säger, det var en ganska blandad Q4-rapport egentligen. Om vi börjar med det positiva så hade man ju hyresintäkter och driftnetto och egentligen helt i linje eller något till och med högre än våra och marknadens förväntningar. Vidare så är nettouthyrningen positiv i Q4. Och uppgick nu för hela året 22 till 86 miljoner, vilket är något högre än bolagets årliga mål om 80 miljoner kronor. Men sen på lite mer negativa sidan så var det en del engångsstörningar. Man hade lite mer negativ utveckling i sin bostadsutveckling som slog ganska hårt på förvaltningsresultatet. Vi har nämnt det tidigare här i Paretodesken att man för ett år sedan ungefär förvärvade SOH Bostad, en bostadsutvecklare, med tanken på att man skulle då få ett bättre grepp egentligen om sin stadsutveckling. Men det här dotterbolaget då, eller helägda dotterbolaget, redovisade ett väldigt kraftigt negativt resultat, delvis drivet av negativa värdejusteringar egentligen på bostadsbyggrätter, vilket tyngde resultatet. Och vidare så också att vakanserna nu återigen är uppe i 11% för sin förvaltningsportfölj samt att utdelningen sänktes kraftigt. Så det är väl några anledningar till att aktien föll så kraftigt som den gjorde. Och vi har ju tidigare sagt att man ska sälja Stockholm och köpa resterande städer och områden i Sverige. Hur ser den outlooken ut nu efter den här rapporten? Stödjer det resonemanget? Ja, men det tycker jag. Man har ju fortsatt, om man tar liksom Stockholmsbolagen, Atrium Ljungberg, Huvudstaden och FABG, har ju alla starka liksom balansräkningar med relativt låga rapporterade belåningsgrader och relativt stabila räntetäckningsgrader. Sen är det ju så att Stockholm är lite mer konjunkturkänsligt, i vår mening i alla fall, än övriga Sverige. Och givet de utsikterna vi har sett nu för ekonomin i stort med en kommande lågkonjunktur och just då Stockholm som sägs vara mest cykliskt, så förväntar vi oss att vakanserna nu kommer att öka relativt mer här under egentligen H2 2023 och i början av 2024. Så vår bedömning är väl att den tesen fortfarande är intakt. Så vi tycker alltså att man ska avvakta med FABG. Om vi går vidare till Renewcell då, som vi pratade om i morse på morgonmötet. Niklas, där är vi allt mer positiva att berätta om vår syn på Renewcell. Ja, tack. Vi släppte då en uppdatering här på morgonen för Renewcell. Då vi egentligen höjer riktkursen till 295 kronor per share från 250. Och anledningen till det gör det att vi ser att risken för aktien kanske har gått ner lite grann, men såklart vi har också gjort lite justeringar i vår värdering. Men bolaget har levererat nu, eller börjat leverera till sin första customer egentligen från Ortviken, deras fabrik som har kommit igång nu. De har sett att de har börjat leverera det i slutet av Q4 här i december. Men med en saktare ramp-up än vi förväntas förut och lite för sen fördröjd start och lite högre overhead. Kostnader så har vi egentligen negativa estimatförändringar 2023. Man kommer då skala upp till 60 000 ton per år i kapacitet årligen. Då att majoriteten av det tycker vi man kan komma igång med mot slutet av 2023. Och sen direkt efter det kan man fortsätta med att skala upp till 120 000 ton per år. Som estimerat då börjar ske i slutet av 2023, början av 2024. Det skulle kräva ungefär cirka 100 miljoner till i CapEx. Men sen tidigare har vi snackat om att bolaget vill egentligen ha en mer ambitiös tillväxtplan som de egentligen indikerade i en pressrelease tidigt i 2022. Att de ville dra fram sitt mål från 2030 till 2025. Vi har ju egentligen tagit det scenariot sen tidigare som vår base case approach i värderingen. Men nu fördröjer vi den lite grann givet att det tagit lite längre än förväntat på Ortviken att komma igång. Så att där ligger vi nu egentligen att man har 360 000
ton i kapacitet för 2026, ett år senare. Men en liten step up till 240 000 mitt emellan det. Det innebär sedan tidigare också då en finansieringsbehov på cirka 1 miljard. Det var lite högre så tidigare. Men vi förväntar oss att man kanske får en bra split mellan detta och equity på 30-70 ungefär. I 2025 då. Istället för 2024. Så att, och det är för oss liksom är bara liksom logiskt och nästan givet efter att bolaget själva har indikerat just det här. Att de vill göra det. Men sen backade lite för målet efter att man fick en dålig marknadsreaktion. Men under 2023, det som är spännande är då att vi förväntar oss att de kommer kunna få en break-even på sin EBITDA mot andra halvåret 2023 då. När man sagt det, men säkert skala upp produktionen. Det är såklart lite beroende på exakt hur snabbt det går att skala upp produktionen. Men givet vad vi i alla fall tycker på i vår estimat så tror vi att det kan hända då andra halvåret. Produktionen är då lite lägre än tidigare förväntat på 2023 med 30 000 ton totalt ungefär. Jämfört med tidigare 50 000. Och att även om råmaterialpriser och textilpriser har kommit ner de sista 6 månaderna så finns det fortfarande egentligen en högre nivå och specifikt en högre nivå för sustainable alternativ som gör att det finns uppsidepotential i realiserade priser och kontrakt, nya kontrakt för bolaget. Men så vi tycker då aktien är väldigt spännande just nu. Ja, spännande. Tack så mycket Niklas Wahlström och tack så mycket också Viktor Hökenhammar. Vi är återigen imorgon. Ha en trevlig tisdag.